la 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 la. Klappi klappi klapp. Klapp. Oh, vad var det där för ljud? Jag går upp och kollar. Softies. Hej. Hej hej. Och du hugger lite trä. Jag ser det. Vad sjukt. Hej och välkommen till Dual D Gamings 1.3 uppdateringsvideo. Ursäkta. Vi ska visa lite vad som finns i 1.3. Mm. Av alla tusentals saker som finns så tog vi det som vi tycker är viktigast. Mm, absolut. Det första som jag lägger märke till direkt är att din rustning glänser. Ja, den är enchantad. Jajamän. Och det syns i den här uppdateringen. Och verktyg syns också, fast nu är inte min yxa enchantad, men det syns. Bra. Ja. Ja, ska vi se. Jag har en lista på vad vi ska gå igenom. Vi ska visa ett nytt game mode. Mm. Så de har lagt till. Då kan ju du visa hur man skriver. Då är det alltså / game mode adventure. Your game mode has been changed. Det innebär alltså att jag kan inte ta sönder några block här. Men du kan öppna kister, du kan flippa på spakar. Ja, det kan jag. När ugnar. Mm. Jag antar att du kan crafta, det har vi faktiskt inte testat. Det var lite dumt att vi inte provade det. Men det och kan jag vi kan enchanta också, va? Det kan du göra. Absolut. Det kunde jag. Du ska få den här. Kan du? Här ska du få. Titta. Så. Gör den där till bone meal. Mm. Jajamän. Precis. Hopp, då har vi visat här. Ja. Då ska jag sätta mig i game mode 0. Tar vi då. Så. Här har vi survival. Nej, vi ska ta det i punkten här på min. Jag är lite stressad. De har lagt till en rolig grej i djungeln och det är tada, ett djungeltempel. Ja, just det. Som jag ska gå in i. Jag på att glömma bort. Mm. Vi hoppar bort dit. Den här, de är väldigt ovanliga de här. Ja, vi lyckas hitta. Det är bara att hitta en kanten på djungeln för annars är det helt hopplöst. Och de här är alltså random genererade i en djungel. Ja, de heter väl Jungle Temple. Och då går det ut på att det är här nere så jag klättra upp här. Ja. Här nere så är det ett lösenord. En kod är det. Precis, en kod till en hemlig lucka som är här uppe till vänster. Nu kom inte jag på koden så jag slog sönder blocken istället. Ja. Och här nere, ja precis, det är vanliga sticky pistons här då. Och sen är det en kista och nu hittar vi lite järn och ben och fläsk. Blockerna som spakarna sitter på, om du lägger märke till det här nere vid din vänstra fot där. Är de blockerna som inte gick att få tag på förut. Som gick att bugga sig till i 1.7.3 tror jag det var. Vilka? Någon pre-release där. De där med fyrkanterna på. Okej. Okay. Mm. Så de är nya och de går bara att få tag på i de här. De heter Chiseled Stone Bricks. Ja, där ser man. Mm. Då kan du få behöva ta en kista här så att jag kan hoppa upp. Ja, jag kan hjälpa dig. Åh! Oh. Tack. Så, nu måste vi visa här bort också. Ni kanske det ser i mitt inventory att jag har väldigt många enchantade yxor, pickaxes. det är för att det var svårt att hitta en med silk touch. Jaha. Det är svårt. Silk touch är den svåraste. Får lysa upp här precis. Ja. Här är något farligt här. Kolla här på golvet. En liten tripwire. Ja, vad händer om du går på den? Oh! Fick du en pil i arslet. Ja. Då skjuter det pilar bortifrån, fast det fanns bara en pil i den tydligen. Ja, det var ju bra. Det här är alltså vanlig string. Nu vet inte jag hur man craftar de här. Vilka? De här, vad heter den? Tripwire hook. Det ska vara en pinne, en planka och en järn. Okej! Okay. Rakt upp. Så enkelt det var. De här tripwire måste man plocka bort med, eller man måste inte, men de som ligger på backen. Jag slog bort dem med handen. Ja, men om du gör det så aktiveras den här som den är kopplad till. Oh! Du kan inte liksom bara en fälla och sen plopp. Då åker du i alla fall ner i fällan. Mm. Utan du måste ha en liten sån där måste du ha. För att klippa av den? Det är som yes. Indiana Jones. Ja, så då aktiveras inte redstone. Nej, vad bra. Ja, det är lite smart. Här var en kista. Mm. Här har man ju väldigt mycket mossstone i de här. Aj! Så gill...
Aj! Den där. Aj! Aj! Vänta, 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 aj! Vänta, vänta, vänta. Testa med shearsen här nu, ska du få se. Jaha. Oh. Vad skulle hända? Det skulle inte hända någonting. Ja. Fast det lät ju i alla fall, va? Ja, jag hörde det. Men det kan vara en invertad signal på den där. Ja, ja, ja. För det ska inte hända någonting. Och vad jag vet så kan du ha i princip hur långt avstånd som helst mellan hooksen. Mm. Om de inte ändrar det nu, men det var det i snapshoten i alla fall. Coolt. Mm, det tycker jag. Nästa punkt är då att vi ska springa upp här och titta hur vi har gjort en liten anslagstavla. Nämligen som ni såg i början också. Vart är det? Där ska vi gå. Som ni såg med trädet, att man kan sätta dem i olika vinklar. Här är du, eller här är jag. Här ser ni logsen, att man kan sätta dem åt sidan. Mm. Och det fungerar på exakt samma sätt som när man sätter en piston och sånt där. Att man här, jag kastar ut några där åt dig. Ja, tack så mycket. Att det är när man sätter dem rakt fram så kommer de åt det här hållet, åt det här hållet, så. Ja. Jättesmidigt. Det är det. Ja, jag gillar det som fasen. Nu ska vi snacka om enchanting, att de ändrat lite på det. Har de ändrat väldigt mycket på till och med. Vi har gjort ett enchanting table här då. Mm. Max antal bokhyllor är 15 istället för 30 nu, eftersom att max level är 30 istället för 50. Ja. Och det jag gillar, jag enchantar ganska mycket. Och de som gör det vet att det är fruktansvärt tråkigt att sitta och klicka fram och tillbaka för att hitta level 50. Ja, det är sant. Ja, men nu har man det längst ner, level 30, hela tiden om du har 15 bokhyllor. Ja, nu har inte jag. Ja, precis. Level 30 är jämnt längst ner där. Ja. Ja, du har en liten längst upp, en medium i mitten och sen alltid 30 längst ner. Den högsta enchanten som du kan ha med den här antalet, beroende på vilket antal bokhyllor du har då, är längst ner. Ja. Trevligt, så, trevligt! Ja, så det är jättelätt att enchanta nu. Plus att du behöver mycket mindre XP för att komma upp i level 30 än vad du behövde förut. Mm. Förut var det att du behövde mycket mer XP för varje level du kom upp. Men nu behöver du inte ha lika mycket mer varje gång. Vad bra! Ja, det är kanon. Jag för mig att det är 9 gånger mindre XP för att komma till level 30 nu än till 50 förut. För ja, det var väl för att de märkte av att man använde liksom inte enchanting lika mycket för att det var så krångligt. Ja, plus att ska du komma till level 50 genom att slå ihjäl mobs och springa runt ute i skogen så... Så du hinner dö innan du kommer till 50 för det tar så lång tid. Ja. Ja. Just det! Nästa punkt tänkte jag ta upp. Och det är några nya kister som har dykt upp i spelet. Ja. Ender chest. Ja, just det. Innan vi går vidare så... Just det här med träet så man kan sätta olika. Men även då trapporna kan man sätta upp och ner. Det kunde man ju förut, fast de är mycket enklare att sätta i rätt vinkel nu. Och det här är sandstone stairs, by the way. Ja. Som är nytt. Och det är beroende på hur man sätter i vinkeln där uppe eller vinkeln där, så blir det på olika sätt. Som jag sätter. Det är alltså du placerar den i övre delen eller undre delen av. Ja, exakt. Jag kan visa här på blocket här. Om man sätter den i övre delen så blir den upp och ner. Får ta bort den här. Om man sätter i undre delen så blir det så vanligt. Och snabbs kan man också sätta på båda delarna. På precis samma sätt. Yes. Mycket fint. Ja, nu har vi kisten här. Ja. Nej, ursäkta. Ja. Nej, jag gjorde fel. Klickar vi som attan. Ska jag visa hur man gör en ender chest? Mm. Så gör man en ender chest. Om du tittar i lådan. Ja, precis. En eye of ender och sen obsidian runt där. Mm. Hur får man en Eye of Ender? Det är bara döden. Nej, då får du Ender Pearl. Sen tar du den Ender Pearlen och Blaze Powder och lägger ihop. Ja. Och Blaze Powder får du från Blaze Rods. Och med som man får ifrån Blaze. Eye of Ender kan man även göra så här. Ja, så kan man göra. Ja, där kom den! Okej, okay. Det var inte det jag ville göra. Jag ville kasta iväg mig själv. Ja, fast det är Ender Pearl man gör med. Ja, där är jag. Skitsamma. Ja. Ja, de här superkisterna här kallas för Ender Chest. Och yes. Det går ut på att du har gjort två stycken här. Och
Jag tar lite grejer här till exempel. Det som läggs, det ligger grejer redan. Det som läggs i en sån här kista läggs i alla ens kister i hela spelet. Ja. Spelar ingen roll hur många man än har. Och det går ut på att du skulle kunna sätta en Vänta nu lite. Vad låg det i kistan? I den här obsidian. Ligger det bara obsidian där i? Ja, 3 stycken obsidian. Oh, coolt! För jag la in en is, en pumpa och en diamantår. Då har vi olika alltså? Ja, då har vi olika grejer i samma kista. Coolt! Det, ja, för jag har glömt att det blir konstigt i multiplayer. Men det här var ju riktigt fränt. Då kan man alltså ha... Då skulle man kunna ha en samma sån här, kista och spara grejer i. Till exempel i staden på Imagania kan man ha en sån här allmän superkista. Ja, sen kan man ha en i sitt eget hus till exempel. Så kan man alltid gå och hämta grejerna. Riktigt smart, det ska jag se åt dem redan ikväll. Mm. Smart du är. Smart jag är! High five! Aj! Experience jo. Orbs. Om jag vi ska gå vidare, ta en till grej med de här bara. Ja. Ta din silk touch. Ja. Och så slår du sönder den. Sådär. Sen tar du en som inte är silk touch och så slår sönder den andra. Softis, det går inte. Jo, då fick jag såna. Mm, får du 8 obsidian? Ja, det fick jag. Då... Ja... alltså, du måste alltså ha en silk touch pick för att få en hel. Ja, som tusan. Men nu när jag satte ut den så fick jag tillbaka mina grejer i alla fall. Precis. Så det där är väldigt bra för liksom... För griefing på servrar, ingen kan ju någonsin ta det där, för ingen ser ju vad som är i det. Nej, ingen exakt! Ingen vet ju vad du har lagt i den. Det är ju hur bra som helst. Skulle du vara jätteparanoid så kan du lägga i sakerna, sen förstör du kistan så den inte finns längre. Ja. Sen sätter du bara ut den när du ska ha grejerna igen. Exakt! Det är ju fantastiskt! Det ja, det är galen. Orbs. Man får orbs. Experience orbs. Jag ska... Nu skriver du fast du inte har ett tangentbord framför dig. Oh! Oj. Crap. Du exploderade. Gjorde jag det? Ja. Jag skulle döda dig, men det vart jag istället. Varför skulle du döda mig för? Jo, för att du skulle få 0 XP. Det har jag nu. Jaha, men då så. Då var det inget. Proceed. Ska jag ta en silk touch eller är det vanliga? Funkar inte med silk touch. Nej, det gör såklart måste inte. Gå sönder. Just det. Måste du göra. Då hugger vi. Mm. Åh, då får jag experience. Vad bra det går, där får du experience. Ja, och sen har du emeralderna där. Nya blocket är emeralder. Som fungerar som pengar. Mm. När man tradar med villagers, som det råkar så en här precis. Ja, vad konstigt. Ja, är det nästa punkt kanske? Ja, det var det. Det skulle väl kunna vara. Ja, fast, jo, precis. Man får även, genom att man smälter skiten så kan man få experience-grejer. Det kan också visa. Men jag har ingenting att smälta att komma på. Det är färdigsmält. Ja, det var det. Jag hade och där fick jag massa. Och man kan smälta vad som helst. Allt som går att smälta så får du XP av. Men som ores och sånt får du... Du får mer XP av det än av cobblestone till exempel. Mm. Och det här var en glaspenis. Griefing! Trading! Ska vi trada med honom? Mm, det tycker jag du ska göra. Det här är Gustav. Ja, hej Gustav. Han vill ha 16 kyckling vill han ha. Ja, det kommer en kyckling. Ja, jag lägger i 16 kyckling här hos honom. Ja. Och då fick jag en liten emerald! Mm. Men lägger i all kyckling, då får jag om du går ut ur menyn. Ja. Nu ska vi se om man bubblar till här då. Titta, nu bubblar han. Vad händer då? Då får du ett nytt trade som du kan göra. Fortfarande kyckling? Nej, du kan gå åt sidan. Där ja, nu vill han ha fisk istället där ja. Mm, precis. Så det, nu kommer, han är ju en butcher än. Ja. Det finns ju olika, de vill ha olika saker beroende på vad de är för... Mm, så är det. Som en blacksmith vill ju ha, han ska ju ha vapen och, eller liksom ores och då får du vapen och sånt istället. Ja, ja, ja. Priests, de kan man få bottle of enchanting på. Ja, just det, den som är helt värdelös. Vad sa du? Den som är helt värdelös. Ja,
Egentligen så är den där om de inte boostar upp den, för man får i princip ingenting av den. Nej, nej, okej. Jag ska lägga till här också att när du tradar så där, om du får en bra deal som wheat till exempel, eller papper som är jättelätt att skaffa massor av, så du kan, när du tradar med dem så kan du trada mellan 3 och 15 gånger. Det är lite random. Okej. Sen försvinner det, just den traden. Ja. Och du får inte nästa trade som du fick nu. Nu fick du en ny. Men nu måste du trada med fisken för att få ännu en nyare. Ja, det är väl klart. Men för om du får som sagt en sån här superdeal och vill ha massor med emeralder. Kan du, om vi säger att du gör en dubbelkista, säger vi att du gör. Och så fyller du den med, där ställer vi en dubbelkista, säger vi. Och sen låtsas vi att vi fyller den med papper. Sen fyller du ditt inventory med papper. Hela ditt inventory. Okej. Sen ställer du dig här. Du gör, slår sönder kistan. Då ligger du massor med papper överallt här. Ja. Ja. Sen klickar du in i hans meny. Och sen matar du på papper efter papper efter papper efter papper. För så länge du inte går ut genom menyn så försvinner inte traden. Okej. Så det är en liten fusk, eller? Det är en liten exploit, kan man säga. Du, ditt arsle! Just det. Det har kommit en ny rolig funktion som funkar även i multiplayer. Som handlar om att man kan skriva i böcker. Och för att göra en bok i nya receptet så ska man ha papper som vanligt då i 3 stycken. Och sen kan man sätta en läder. Och den kan sitta precis var som helst i den här. Då får man en bok. Och för att göra penna och papper så tar man... Jag tycker det är bra att de har lagt till läder där, för det har man inte så stor nytta av annars. Det är ju bara... Ja, exakt. Om man vill ha såna här stora klossar på fötterna så kan man göra läder. Ja. Fjäder, inksack och bok gör en book and quill. Och den här har jag aldrig använt, så det ska bli spännande. Så nu håller jag den i handen och då antar man högerklickar. Ja, det gjorde man. Så kan jag skriva här. Jag är ett fett stort arselhål. Ja. Ditt äckliga svullna nästäppta grodyngel för i helvete. Sen när du signar boken så kan du inte redigera den och mer texten i den. Då är den liksom... Okej. Men om jag trycker done här då? Ja. Då ska du kunna redigera den, vad jag vet. Go fudge. Aj. Nu dör jag snart. Så gör du... Nej, då, det är ingen fara. Jag hade ett halvt hjärta kvar. Sign. Så. Enter book title. Då skriver vi idioten från Näsby. Nej, från Näs. Idioten från Näs. Från Näs. Näsby. Ja, Näsby. Det är mitt gamla ort. Frövik kallas för Näsby, ja. Note. When you sign the book it will no longer be editable. Så tar vi sign and close. Och nu kan jag kasta den här till dig då. Så kan du läsa den. Precis. Får du läsa en godnattsaga för mig här? Då ska vi se. Page 1 av 2. Jag är ett fett stort arselhål. Ditt äckliga svullna nästäppta grodyngel för i helvete. Och andra sidan? Jag vet inte. Ja, där. Go fudge yourself. Ja. Du glömde signa den, va? Nej, eller? Jag vet inte vem det är ifrån. Nej. Jag ser inte vem det är som har skrivit. Plopp. Har du något mer sådana där så jag kan göra en egen? Nej, jag har inte det. Nej, nej. Du tog alla de där hela stacken. Nej, jag hade bara 3 varje. Jaha. Ja, men det var en bra bok det där. Ja, det var det. Den gillade jag. Så det här är lite kul liksom om man har som... Om någon har en kista som brevlåda. Ja, precis. På multiplayer till exempel. Så kan du skriva en bok, lägga den där i liksom bara, hej, kan du fixa 3 stackar trä åt mig? Det står ju när man pekar på den så står det, idioten från Näs, by UFO SXM. Ja, det är jag, by UFO SXM. Kolla bakom dig. Creepers är mycket starkare. De är... vad är det? Nej! Nej, ditt... Nu kommer inte jag exakt vad du buggar ur. Gjorde jag?
Ja, du är under backen för mig. Jag ser inte det. Jag ser bara ditt namn. Den här buggen har inte jag sett förut. Jag ser bara ditt namn springer runt. Nu är du uppe igen. Det där men, var en ny bugg. Men om jag står här bort då? Ja, nu ser jag dig. Nu är det lugnt. Ja, nu. Okej. Okay. Ja, det löser sig. Creepers är 50% starkare på hard. Vilket den här servern är på just nu. De är över 25% starkare på medium och jag tror det var 10% starkare på easy. Okej. Okay. Så de är buffed. Så jag vill inte möta på en vad heter de? Sån här creeper som har blivit, oj. Nej, elektrisk creeper. Ja, precis. En creeper som har fått blixten på sig på hard. Nej. För det här hårdet varit ganska skapligt. Ja, det blev det verkligen. Jag lade märke till någonting här. Mm. Här har du märkt någonting, va? Vad är det här för någonting? Det där är ett emeraldblock. Ja, som just man gör med 9 emeralder. Mm. Sen vill jag visa att det går att sätta spakar på alla sidor av block nu. Till och med här under. Till och med på undersidan. Vi kan sätta en... Jag tar bort de andra spakarna bara för att visa att, att det fungerar. Nu är du lite för snabb. Jättefint! Jag tror inte det funkar med... Nej, det funkar inte med knappar. Så det var lite synd. Men det funkar med spakar i alla fall och det gillar jag. vad hade vi mer? Jo, vi hade den här som sprängde sönder här. Ja, just det. Ni Oj. Kanske undrar vad det är för konstigt block, men det är vanlig gravel bara. Det är vanlig gravel som de har förstört helt enkelt och gjort en jätteful. Jag hatar den och jag kommer aldrig att titta på gravel igen. Du får lägga in den gamla texturen i nya texturpacken. Ja, jag ska faktiskt göra det. Mm. Jag gillar inte alls den där, den är extrem. Jag har ingenting emot gravel, det kan vara jättesnyggt som stigar och lite sånt där. Men det där ska jag aldrig vilja ha. Mm. Jo, nästa punkt är Game Mode 1. Nu har vi ett nytt inventory. Just det. I Creative. Där allting är sorterat. Men, ja, jag stängde av. Ta lugnt. Fudge. Ja. Building blocks, decoration blocks, redstone, transportation och Michelles. Miskellos, vad säger man? Michelles. Miskellanius, så säger man. Ja, vi säger misk. Misk säger vi. Ja. Och det här är ungefär som det ser ut som på Xboxen, Xbox-versionen. Ja, just det. Det ser ju lite likt där i alla fall. Mm, så har de delat upp det i tabbar. Och här nere finns foodstuff. Kyckling. Personligen så tyckte jag att det vart bökigare faktiskt. Ja, det är ju för att det är så mycket grejer överallt. Jo, i och för sig. Du är ju så van med det gamla också. Men ja. Så här ser det ut. Och så är det ju alltid. Så fort det kommer något nytt är man ovan. Och så survival inventory. Och här kan man även slänga skiten också. Destroy item. Just det. Man kan shift-klicka in armor också. På tal om det. Det och man kan shift-klicka in i Brewing Stands. Mm. Kommer åtminstone jag och brygga fler potions. För det, jag tyckte det tog för lång tid. Man fick sitta och klicka i och ur hela tiden. Nu shift-klickade jag från Creative Inventory så försvann de. De raderades. Ja, men hade du det här survival... Nej, jag kör det i Creative. Så om man höger... så försvinner. Och sen den var ny. Ja. Den visste inte jag faktiskt. Oj, nu råkar jag ta bort din cauldron. Oops. Men då kan man söka här. Cauldron. K-C-A. Oj, vad hände? Det är att man vet hur det stavas också. F-1. Så. Så. De här ska fyllas med vatten under regn. Om du man ställer... Oj, titta, det börjar regna. Gjorde det? Vad konstigt. Ja, visst. Om det regnar så... Så fylls de där på till slut. Ja. Åh, det gjorde de! Vad snabbt det gick! Ja, titta! Ja, det gick jättefort den här gången. Det kan ta flera dagar annars. Ja, just det. Men det här gick jättefort. Mm, jag vet inte... Oj, vänta! Oj. Jag vet inte vad det ska vara bra för, men... Nu kan man inte stå i dem längre. Jo, där. Man ska bada lite. Mm. Men jag vet som sagt inte vad det ska vara bra för att det ska kunna regna i det, för det är liksom... Ja, det är väl om man inte har något vatten i närheten. Hur svårt, hur svårt är det att hitta vatten? Nej, precis. men det är en kul grej, är det? Det är det faktiskt, det är jättefint. Om du kommer med här, när det ändå regnar. Yes. Så kan du få ta lite Just skit. Just det.
Precis, det hade du rätt i. Det droppar under löven. Mm, precis. Nu kommer en spindel här. Jag räddar dig, så kan du visa det där. För det där tyckte jag var riktigt snyggt faktiskt. Ja, det är mysigt. Så man står under ett träd. Ja, nu fanns det bara snö och biomer här. Men om jag står här... Nej, men det var ju under där. Ja. Ohohoho, vi kan ju... Så. Oh. Och sen toggle downfall. Tack. Ja. Så det tycker jag är lite mysigt. Det är mysfaktor. Mm, jättefint. Då ska vi se. biomerna. Ja, biomerna. Det finns large biomes nu. Det verkar inte vara någon så här... De är alltid tre gånger större, utan det verkar också vara lite random. För jag har sett biomer som är små. Ja. Fast det är large biomes på. Men de biomerna som har blivit större, de är fruktansvärt stora. Okej, nice. Jag flög över en djungel och det liksom var ju 500-600 block stor djungel. Blir sjöarna större? Mm. Du kan tänka dig Ocean. Ja, verkligen. Biomes, eftersom den är så fruktansvärt stor innan. Blir det oceaner istället? Ja, de heter ju Ocean. Ja, nu skiter vi den. Ska vi gå och visa någonting som sitter i djungelträden? Ja, det kan vi göra. Och hopp! Titta här vad som växer här. Något som man förut bara kunnat hitta i kistor. Som ligger i dungeons, precis. Ja. Mm. Cocoa beans. Cocoa beans, ja, det tycker jag är lite kul att det har kommit in igen. Mm, och de växer alltså på djungelträd. Riktigt sätt. Ja, exakt. Där växer den. Det går att bonemila dem också. Ja, just det. Nice. Hur mycket hunger har du? Jag saknar en blupp bara. De har nämligen blivit boostade. Just det, precis. Så nu får det man en hel plupp får man ha dem. Ja, för man får en och en halv eller två till och med. Jag tänkte jag skulle ha testat på dig här nu, men det gick ju inte. En plupp fick jag. Ja, men du hade ju bara en borta. En och en halv. Jaha, okej. Okay. Ja, men då har de blivit dubbelt så bra i alla fall. Ja. Och det... Ja. För jag har en på Imaginea i alla fall. Vanilj. Hon ska sälja kakor i sitt bakeri. Nice! Så dit får ni gå och käka kakor om ni tittar förbi. Det tycker jag. Ja. Nästa punkt är... dvärgporr. Nej! Jag menar... Det ska F3-menyn, va? F3 kan vi köra, precis. Ja. Vi håller in skift F3, för den tycker jag bättre om, va? Eller kanske tagit bort. Nej, där har vi en sånt här. Så, skift F3. Så, nu ser vi här på Y. nu kan inte jag peka, men... Ja, exakt. Ducka. Ja, precis. Du kan inte peka. Vi sätter dem lagt till två stycken för Y. En är för fötterna. Och en är där ögonen sitter. Mm. Det tycker jag är ganska bra, för just nu på i när jag står här så är det 73,000 istället för 73, massor med siffror. Mm, exakt. Har de dragit ner decimalen också, det är inte alls lika många decimaler nu som det var förut. Nej, det behöver man inte, det är bara millimeter precision liksom. Har du dragit på F3 utan skift så ska du få se. Ja, jag hade någon grej där. Mm. Du märkte att den här stora röda grejen är borta. Den är lila. Eller ja, den här... Ja, den ja. Den här... ja, lag spike-grejen. Som just gick så här. Precis. Den ja. Som gick så där. Den är borta. Ja. Så nu har man den andra pie-grejen. Det låter bra det. Ja, det låter bra. Ökenbyar. Det har vi inte hittat någon än. Så att därför får vi väl göra ett litet klipp här. Ja. När vi slår den här kossan så kommer vi komma dit. Oh, wow! Nu här kom vi till byn. Ja, vi kom till en by nu. Så tydligen finns det teleporters i kossor när man slår dem. Så kommer man till. Kolla vad jag hittar. Kolla bakom dig. Ser du? Är det ett tempel? Nej, det är en sån här... En desert well. Okay. De finns i 1.2.5 också, men de är väldigt ovanliga. Det är första gången jag ser den. Ja, utan att fuska mig fram till en sån. Men det var inte det vi skulle titta på, jag råkar bara se den. Det här är en ökenby. Mm. Som vi hittade med på kossan. Byggd i sandstone. Endast sandstone i princip, utom blacksmith. Och här har vi... Jag tycker de här ser rätt coola ut.
Ja, verkligen. Ascoola. Mm. Och sen i blacksmithen så finns det ju en kista och här ligger en massa loot! Joink! Vad är det som låter? Klick, klick. Nej, det är den här, när du går på det här bordet här inne som... Ja, det är det. Ja. För jag satt och körde ensam en gång, då märkte jag det också, då måste klicka, men jag förstod aldrig vad det var. Nej, jag var lite, uh-huh. lite rädd. Ja! Kissa på mig. Nej, jag vet inte, det är väl, alla de här har ju de här nya trapporna. Mm. De kanske inte säger jättefantasifulla de här. Vad är det här då? Det här var snyggt. Har du satt dit det där? Nej. Är det säkert? Ja! Det var jättefint. Okej. Okay. Ja, det var roligt. Det var så rolig som drottning Silvia skulle ha sagt. Ja. Jaha, ja, men så här ser de ut. Världens lägg... Nej. Skulle ju världens längsta kaktus. Jaha, men nu sticker vi och kollar på ett en pyramid. Ökenpyramid. Och då gör vi så här. Yes. Oh, wow. Hej. Oh, välkommen till Kina. Oh, nice. Här hittar vi ja, vad heter det? En pyramid. En pyramid, ja. En del säger Desert Temple, en del säger Desert Pyramid, men liksom alla pyramider ligger väl i öknen, jag säger, men det gör de faktiskt inte. Nej. Det var inga skattist. Vad finns det i de här då? Du, den här var ganska trasig. Okej. Okay. Kolla. Lavasjö. Nice. Nu ska vi in... Ja, akta... Är du i survival? Nej. Nej, bra. Akta så du inte ramlar ner här. Okej. Okay. Den är inte på pressureplaten. Inte på pressureplaten. Träffar du? Too late. Nej, jag tror inte. Jo, det gjorde jag. Men då har vi sett det i alla fall. X marks the spot. Ja, gistanes. Ja, det var coola grejer i kistan antar jag. Ja, de var skitcoola var de. Nu är det synd att någon förstörde som vi inte fick se det. Ja, just det. Kasta sten på dig. Jag griefar lite här. Ja, men det ligger väl vanliga grejer där, typ järn och sånt va? Nej, det ligger emeralder och guld och diamanter och sånt. Ah, ja. Ja. De här är mycket bättre än djungeltemplen. Ja, ja, ja. Och sen har man ju de här roliga creeper... Vad heter de? De heter... Oh! De heter... Vad heter de? Ja, creeper-ansiktsgrejerna, ja. Ja, de heter... Chiseled Sandstone heter de. Mm, de är ascoola. Ja. Jag ska säga det också med single player. Har mergeat. Den har satts ihop med multiplayer. Så att varje gång du startar en single player värld så startas en lokal server. Mm. Så att när du spelar single player i 1.3 så funkar den likadant som multiplayer. Vilket gör att Mojang bara har en kod att koda varje gång tills varje uppdatering istället för två. Vilket jag hoppas gör att det kommer gå fortare mellan uppdateringar och att det inte alls blir lika många buggar. Oh! Och jäklar vad jag laggade till där. Ja, jag trodde inte de skulle sprängas för det hände ingenting. Nej, jag har ju inte som sagt världens bästa server men jag ska spränga TNT i alla fall på den, det märkte vi. Det står att det ska vara mindre krävande, men jag vet inte. Jag tycker det verkar mycket mer krävande. Ja, lite så. Ja, vi kan ju göra ett litet test. Ja, det lagger som sagt lite grann. Mm. Måste jag säga. Nu försvann mitt ljud. Ja, det gjorde det. Vad bra. Alltså, jag hör dig, men jag hör inte. Nu kom spelljudet tillbaka. Okej. Okay. Jag vet inte om det är en bugg eller om det är min dator som håller på att brinna upp. Nu försvann det igen. Ja. Jag tror att det är någon bugg faktiskt. Oh, nu ploppar det till massa TNT här. Alltså, har du gjort det? Mm. Så, bra. Ser inte det. Ja, men det här var jättebuggat och jätteroligt. Så ha så kul i 1.3. Ha så kul med buggarna. Kolla vad bra det går. Ja, ah, så, vad fint. Ja, det har varit gulligt. Men det var väl allt va? Det var jätteallt. Nu har vi spelat in i 2-3 timmar, 5 timmar, 7 timmar har vi spelat in. Ja, 7 timmar vi spelat in. Och sen klipper ihop det här så det blir jättekort. Ja, bra. Ja. Vi ses i nästa video. Ja, det gör vi. Hejdå! Hej hej!
Åh, ja! I mitt ansikte! Vad har du för lämnet? 16, 17, 18, 19, 20!